Ett litet tillägg gällande yttrandefriheten. Varför ska vi betala för detta, denna cirkus? De skattepengarna ska ju gå till helt andra saker. Välgörenhet, som jag sa, till, och det ska vara till fattiga, uteliggare och pensionärer på riktigt. Den där Magdalena Andersson, hon har ju verkligen gjort bort sig hur många gånger som helst. Och det här lögnen om att de vill sänka skatterna för över 7 miljoner människor. Och att de vill se till så att pensionärerna ska få en höjning. Gott folk, gå inte på dessa förbannade lögner. Det har vi hört i omgångar nu. Det räcker nu. Det får vara nog nu. De ska sättas i fängelse så fort de vi någonsin kan istället. Vi ska ta över makten i Rosenbad och inget annat. Eller vi, de som tar över efter dem. Socialdemokraterna har gjort sitt. De stryper yttrandefriheten för oss som vågar säga sanningen. Och vi måste byta till andra plattformer. Det är ju bedrövligt. Det är bara bevis på att när vi byter till andra plattformar, jag har inte gjort det än, men jag är på gång. Då får vi, alltså det är ett bevis på att vi inte har någon yttrandefrihet. Fy fan, så de beter sig mot svenska folket. Det var bara ett litet tillägg. Och jag skulle bara säga det. Tack för att ni tittade. Och glöm inte, ja, ni vet ju det. Det är där nere är det, ja. Hej då. Vi hörs, alla Sverigevänner.